Hejsan och välkommen till Bra Karefisk. Tänkte vi köra en liten film här. Det kommer rätt mycket nytt under veckan. Jag var ju borta fredag, lördag och hela helgen på akvariehelg utanför Alingsås. Fantastiskt trevligt. Stort tack till alla som fixade. Så om man inte varit på den gång så ska man åka till Malmö nästa år tycker jag. Vi kör lite växter. Det kommer vattenpest på Gostom och Helfry. Bacopa. Rocharis, Cupricine Venti, grön och brun, Liopsis, Monte Carlo, spikblad, svärdplanter, Anubias, Hastifolia och Barteri, riktigt stora. Limnophila sessile flora, Simacla, det finns allt möjligt. Chase Maglottis Pretoy. Då har vi en grenmal här som heter Farovella SP. Sitter på roten där en hel hög. Kilflexasborer har kommit nya. Och det kommer nya Javorbunkar, Microsorum. Fembandsbarber. Där ligger den L262. Fiskar har kommit, både vanliga och guldfärgade. Och några planter med jättevalisnerier har kommit också. Så har det kommit långfenade kardinalfiskar. Lite snygga. Fina nyckelhålsekider. Du kan inte vara framme när du filmar, så det är bäst att passa på. Kommer små chokladgrami. Ja just det minsta vi här. Det finns en grabbe där har vi kommit. Här är Cissi Blue här. Nya för det var helt slut. Och finns en gammal Veta 2 och det kommer nya med för det var också slut. De har inte så mycket färg än, de är ganska små men de är här i alla fall. Fina rödmusteter, Keriteter Superblue, Arunokara Mailandi, bara riktigt fina hammar. Nu är massor med skruvandes ner igen att komma hem. Jag vet hur många blad. Keriteter, ett helt gäng. Och det kommer Malawi här som heter Metiaclima Zebra Nkungu, de fläckiga här. Det är nästan en brund i ett helt gäng. Så kör vi här på den här sidan. Jättesnygga skalarer, grå. Bra storlek. Grön neontetra, guldtetra, Ancistrus Snow White. Gäng. Nya L333. Dvärgrami, Donion och röd. Guldgrami, mosaik, eller marmorgrami och blågrami. Rubingrami, stora. Och rubingrami, små. Platimix, olika färger. Nya fläckiga botiamalaren, albino. Så är det Rio Nanaiskalader där. Sen L046.
snygga gula fjärilar. Små påfågelsekiler. Och öronmålar. Och fingäddar. En eldål inne i grottan. Regnbågsedvitsa. Funkar jättebra ute i dammar. Jättesnygga. Fortfarande lite stora malarier kvar. Lekgrupper av otofaring, snöytobates, Zimbabwe rock, delfincikliner, white lips. Det finns lite av varje. En riktigt stor handel där, white lips. Och här är koi. Vanliga koi och butterfly koi. Och det är guldid och blåid. De har kommit in idag, så de är lite rädda fortfarande. Första sändningen nu. Ser fina ut. Tandfiskar finns det ett gäng. Det är galaxerna spår här. Pröva slut. Några lite kantfiskar här. Några koi. Sen är det Super Delta Mix. Sen är det Dumbo Ears Mix. De här fem här. Jättestora moderplantor av svärdplantor, Echinodorus bleheri, sen finns det några andra Echinodorus där, de där är jättestora, en halv meter höga säkert, om man vill fylla ut ett stort akvarium. Sen har vi guldfisk och gräskarp, guldfisk i olika färger, röda, gula, sarassa, det är de som är rödvita och chebunken. Har vi några Malawi här, ett Trevavasi Tumbi West och Zebra Big Blotch Massinje. Ja, det var väl det. Där tror jag inte, ja det finns lite, Trofios Crocodile Rock finns det här, Malawi. Och Blue Otter, Passidichromis. Ja, inte nya sådana här har kommit in. Shrimpset Aquaes, 20 liter och 30 liter finns. Både vita och svarta, de är kompletta med filter och doppvärmare och belysning. Bra räkakvarium eller kampfiskakvarium. Finns det de på 17 liter och så finns det på 25 liter. De här är belysning och filter i, ingen doppvärmare i dem. Det kommer massor med grus. Massor med grus har kommit. Olika färger. Det kom sluta för förra veckan. Svart, vitt, naturfärgat, blandat. Det finns det mesta helt enkelt. Blått, rosa. LED-belysningar finns en del. Tetrad, lightwave LED. Och Fluval Aquasky. Så ja, det var väl det. Foder i korg finns hemma och levande foder finns också hemma, vita mygg och blackworms. Så om vi inte ses så får ni ha en riktigt bra helg. Tack och hej.